God morgon! Idag har jag varit i Stockholm i nästan en vecka. Imorgon har jag varit här i en vecka. Och det känns som att jag har varit här i evigheter. Men det är ju för att det händer så himla mycket med nytt jobb och ny lägenhet och nytt. Allting är nytt. Så jag har fixat hur mycket som helst. Och ändå så är det mycket kvar att fixas. Jag börjar komma in på arbetsplatsen jävligt gott. Jag ska visa runt lite grann här i min lägenhet. Så detta är min setup. Där jag jobbar. Jag har insett att jag vill stå upp när jag sitter och jobbar, eller jobbar men gör vad jag vill göra. Och så kan jag höja och sänka den här jäveln och sätta en stol där. Jag har några såna här fällbara stolar, jättepraktiska. Och så har jag ett sånt där fällbart matbord som jag kan ställa ut här på mattan om jag vill. Nu ligger mitt täcke där om på en stol för att jag vaknade upp jättesvettig, helt blöt i natt, inte så trevligt. Så nu ska det täcket torka och sen får jag tvätta det. Kuddarna också. Jag vet inte fan varför jag svettas så mycket ibland. Ibland bara vaknar upp och är helt blötsvettig. Det där är på plats. Här ska det upp med två instrument. Jag har en femsträngad bas som ska upp där. En sån här metalbas. Riktigt, riktigt fet. Kommer passa skitbra. Den är svart. Så det blir coolt med en svart blänkande instrument på den röda väggen. Och bredvid där så ska jag ha en akustisk bas som jag har också. Här har vi bocken. Den fick jag av min farfar. Anledningen till varför jag ville ha den. För att när jag var liten så kunde jag inte sova för att den satt upp på hyllan. Så jag var rädd för den och nu har jag den som ett minne, som en rädsla som jag övervann när jag var liten. Ja, för mig är det viktigt att gå emot rädslor och möta dem och så vidare. Kolla! Vuxenpoäng. Här menar jag då inte blomman. Jag bara ska. Vuxenpoäng med blomman. En tavla. Här måste jag upp lite grann. Jag ska upp med kryddor och grejer. Men just nu så har det varit... som sagt, det har varit väldigt mycket så jag nu fixar allting. Jag och farsan, när jag var liten, jag får lite så här där det inte blänker, så någonting. När jag skulle skriva ut den här bilden så sa jag till hon bara, jag kollar detta, jag och min son. Och hon trodde helt och hållet på det, så jag och pappa är väldigt, väldigt lika. Köket, väldigt simpelt. Induktionshäll, jävligt smidigt, fy fan vad snabbt det går. Igår så testade jag också brandvarnaren och jag testade fläkten. Så fläkten fungerade inte, brandvarnaren fungerade och jag sprang runt överallt för att stänga av den där jävla brandvarnaren. Skohylla, jacka, motorcykelhjälm, keps och allt sånt basic shit. Mina skor. Ja. Och så sängen. Ser inte så mysigt ut just nu. Mina hygienartiklar. Jag vet inte fan hur jag samlat på mig så här jäkla mycket, men rakhistorien är bra. Det är jävligt gött att ha många olika verktyg att jobba med. Onebladen ska ligga där i mitten. Onebladen är en av de bästa, definitivt. Och det är en av de billigaste. Toan. Basic, simple, shit. Så i alla fall, det såg det ut just nu. Så jag har en hel del kvar att fixa som ni ser. Och jag ska fixa till så att det blir lite trevligare på väggen och så vidare. Detta var första veckan på jobbet, vilket var extremt kul och extremt spännande. Jag är matte- och NO-lärare på en skola på Mälarhöjden i Stockholm. Så jag har pendlat dit med motorcykel, vilket också var ett spänningsmoment. Så jag har bytt operatör, mobiloperatör. Så det innebär, och det har varit en jävla massa strul. Jag är så jäkla trött på skiten. Så jag har ingen telefon som fungerar och jag har inget internet om jag inte har wifi. Så när jag skulle sticka till skolan så var det att jag får lära mig vägen utan till. Så jag försökte memorera vägen och så tänkte jag då, ja men jag lär mig vägen utan till. Och sen, det skulle ta mellan 25 och 50 minuter beroende på trafik. Och sen så tänkte jag, ja men vägen tillbaka, det är bara att göra det omvänt, tänkte jag. Det är jättelätt, det är bara att köra tillbaka, så jag behöver inte kolla det, det är bara omvänt. Så första dagen var jag ute och körde i 2 timmar och virade runt. Och jag kan ju inte ta upp GPSen och kolla. Först och främst kan vi inte göra det när man sitter på en motorcykel. Och sen även ifall jag kan stanna någonstans så har jag inget internet så jag kan inte kolla någonting. Så jag var ute i 2 timmar och virrade runt med min motorcykel. Var lagom jäkla trött efter den dagen. Alltså första dagen på jobbet med massa nya intryck. Och sen att virra runt i Stockholm i 2 timmar på motorcykel. Jag var helt slut när jag kom hem alltså. Fy fan, det var ett äventyr. Så tänkte jag också med motorcykeln. Okej, Benjo, ta det lugnt nu. Det är ny trafik. Stockholm är annorlunda. Du behöver inte leka Superman och zigzacka mellan bilarna det första du gör. Det höll ju första halvan av första dagen. Sen så zigzackade jag mellan bilarna som Superman och det var jävligt gött. Fy fan vad smidigt det är med motorcykel i Stockholm. Man bara zigzackar fram och flyger fram. Jäkligt gött. Så det går ju mycket snabbare för mig än vad det gör för bilarna att komma till jobbet. Så det är skitnice. Motorcykel är verkligen perfekt i Stockholm. I övrigt på jobbet så hade de satt upp så att jag skulle kunna ha en lärare bredvid mig
varje lektion den första veckan. Vilket känns, det känns helt otroligt, vilken, så här, vilken lyx att komma dit och få det stödet direkt, att man har en lärare bredvid. Så det var skitgött. Sen så insåg de ju väldigt snabbt att ja, men det behövs ju inte. Så nu har jag haft de flesta lektionerna själv. Eller kanske hälften. Jag har haft 3 dagar, så det är torsdag idag, jag har haft måndag, tisdag och onsdag. Och i början så hade jag en lärare bredvid, men sen så insåg de, ja men varför liksom, jag klarar mig själv. Och klassen har varit jätteduktiga, lyssnat på bra och så vidare. Skitkul, jag är ju en sån som får en massa namn hela tiden, jag får nya namn hela tiden. Alltså smeknamn och, inte öknamn, jag får aldrig ett öknamn medvetet, men ibland kan man få lite konstiga namn. Så jag trodde ju att jag hade fått alla namn förut, för att jag har fått så jäkla många namn, men detta var nytt för att nu... Jag har fått några nya namn, vilket är kul. Min favorit hittills, det var när de sa: du har sett Lejonkungen, du är precis som Mufasa. Och jag bara nickade, bara, ja, kanske lite grann. Jag tar den, alltså, man tar den. Blir man kallad Mufasa så tar man den för Lejonkungen, alltså. Det är det stora alfa-lejonet, liksom, den här kungen. Så ja, men jag absolut, alltså, ni kan kalla mig för kungen, ni kan kalla mig för Mufasa, inga problem. Så hela historien på skolan har varit skitbra. Det har bara varit väldigt mycket nya intryck och väldigt mycket att lära sig. Och sen att inloggningen till systemet har tagit några dagar. Men igår så fick jag den. Och sen så har jag fått en dator, men det är fortfarande vissa inloggningar som inte riktigt har fungerat än. Så jag har fortfarande en del att lära mig där när det kommer till datorn och det nya systemet och plattformen liksom. Men det kommer trilla på plats och det känns jävligt gött. Så jag känner redan nu att ja, men jag känner att jag kommer höra hemma skitbra på den skolan och jag kommer trivas jättebra. Så det är jäkligt gött och jag upplever redan nu att ja, men eleverna respekterar, de lyssnar, de är duktiga. Lite såhär småskryt vid sidan, så jag var ju inne på andra lärares lektioner, för jag har resurs också, vissa lektioner, så jag har varit inne och tittat på hur de andra lärarna har då, hur deras klassrumsmiljö och så vidare är. Och jag kan ju säga att min klassrumsmiljö när de sitter och arbetar har varit den tveklöst bästa av alla andras också. Alltså att de sitter tysta, de räknar, de kanske lite grann så här, lite småljud är det ju alltid, men alltså de har varit jätteduktiga. Jobbar på jättebra och så vidare. Det kan hända att det är så här att de bara är lite försiktiga i början. Men jag ska bara hålla den här standarden nu. Hålla höga krav på dem. Mycket förväntningar. Jag har väldigt mycket förväntningar på mina elever. Jag räknar med att alla eleverna ska göra sitt absolut bästa. Och jag tar ingenting annat än det. Och jag tror att eleverna förstår det. Så de kommer att göra sitt bästa. Men fy fan vad intensiva dagar. Alltså jag har inte fått en... Jag har inte hunnit öppna Instagram. Om man säger så här, jag har inte öppnat Instagram sedan jag flyttade till Stockholm. Det är på den nivån. Sen blev mitt Instagram-konto hackat, så jag har bara min gamla privata Instagram kvar. I alla fall om ni följer mig på Instagram så är det bara att sluta följa. För att jag försökte få tillbaka den, jag fifflade massa mer, men jag ger upp. Alltså jag pallar inte mer. Min Instagram, så som den ser ut nu, är borta. Jag kommer inte lyckas få tillbaka den, för jag orkar inte. Och det är inte så att jag byggt upp en mega Instagram med massa följare, utan jag har liksom haft en liten Instagram vid sidan så här, men i och med att jag inte har så mycket investerat i den så släpper jag den nu. Jag kommer skapa en ny. Jag låter er veta när jag skaffar en ny Instagram, så kan ni gå in och följa den istället. Men tills vidare så finns jag inte på Instagram. Sorry. Break on that beat, going crazy. Stockholm. Det kallade i Stockholm när vi var nere i Lund. Så jag hatar att gå in och träna kall. Så när jag körde motorcykel till gymmet i mina träningskläder och en jacka, så är det rätt kallt. Så jag brukar se till så att jag får upp temperaturen lite grann innan. Fast det är helt perfekt, så jävla nice. Man får bara sitta för länge, för då blir man helt sprängd i huvudet och sen är det svårt att träna benen.